God morgon allihopa, Carina här. Jo, jag har tänkt så här att jag ska börja videoblogga lite grann. Och anledningen till detta är för att jag faktiskt, efter att jag varit lite ledsen över min existerande blogg idag, över kommentarer och så vidare, och missförstånd kanske mer, att via video kanske man inte missförstår lika mycket. Så en del av inläggen kommer jag göra via video och vissa kommer jag göra skriftligt har jag tänkt. Vilket gör också att Nisse Olof och Justus kan vara med en del, katten Lukas, kossan Barbro och lite andra folks. För det är inte alltid folk vill vara med i blogg eller vara med på bild och så vidare. Så därför kanske jag har försökt att fokusera mer på oss. Men vi får se. Det kanske är någon av våra vänner eller familj och så vidare som känner för att de vågar vara med. Jag pratade i alla fall med min kära vän Louise som är en sån här riktig hjärtevän, en person som man kan fråga om allt och hon är så bra på att ge råd alltid. Hon är så lugn, harmonisk och ja, bara en helt enkelt fantastisk människa. Så jag är så himla glad att hon är min vän, att det är min vän liksom. Och hon sa så här att det har blivit jättestort att videoblogga i England. Det är klart att det är stort i en viss åldersgrupp även i Sverige, men ja, det blir större och större här såklart också. Och så är det ett par där i alla fall som har blivit jätteuppmärksammade för att de videobloggar. Tänkte jag så här, det kanske passar oss faktiskt. Jag vet inte om Nils-Olof är med på detta riktigt än, men vi får se. Han kommer ju vara med oavsett liksom, för jag kommer bara snika in honom lite här och där sådär. Och sen så har han sitt band också. Det kommer ju hända förmodligen jättemycket över sommaren med det också. Och det hade ju varit jättekul att kunna följa och filma och lägga ut. Att få se lite klipp ifrån spelningar och rep och så vidare. Ja, i alla fall. Jag tänkte också säga det. Jag hade tänkt att prova en produkt. Nu vet jag att detta är ingen produktplacering, detta är ju jag själv som provar detta. För att, ja, jag vet att jag pratade om detta tidigare på min blogg. Jag har ju de här små fina flikarna efter att jag varit gravid. Jag har tappat så mycket hår och det är såna i hela håret är det där. Och mitt hår är så himla tunt just nu. Så jag tänkte prova en produkt. Tyvärr har inte företaget återkopplat till mig. Men ett väldigt annat spännande företag som återkopplat är faktiskt några där man ska tydligen lägga något serum på ögonfransarna. Och de ska växa ut och bli längre. Och det tänkte jag att det är en sån här perfekt grej att göra via videoblogg. För då får man faktiskt se ifall det funkar. För jag tänker så här, ja, kan det verkligen växa ut? Kan det verkligen göra det? Ja, jag är ganska skeptisk faktiskt till det. Det känns inte som det skulle kunna vara möjligt. Jag hade ju väldigt långa ögonfransar, jag fick alltid höra när jag var ung. Ung, ja, när jag var 20 sådär. Åh, vilka fina ögonfransar du har, de är så himla långa. Och nu är de liksom såhär, ja, väldigt kortare. För det är ju för att jag använder mascara så mycket. Jag har böjt ögonfransarna, du vet, man håller på, man tvättar och ja, sådär. De slits helt enkelt på samma sätt som de gjorde när man var yngre. Så därför vill jag testa det. Så det kan ni följa med mig också på. Ja. Nu ska jag säga hej då för nu hör jag att Justus vaknar och det blir ramaskri här. Så det är väl bäst. Och katten jamar där borta. I got things to do.